Every generation has its challenges, and so does every nation. We live and we learn. We look back and we know that we need to move forward. But where do we start? A couple of generations back, some might say we were a different nation. Sverige var ett glesbefolkat land. Man bodde trångt. Man kanske inte hade tillgång till rent vatten eller tillräckligt med mat. Majoriteten var ju fattiga i vår historia och hade ofta många barn. För 300 år sedan så skapades den första barnmorskutbildningen. Det gjordes på grund av att man ville vända trenden när det gäller mödradödlighet. Man såg att mödradödligheten minskade väldigt snabbt i takt med antalet förlossningar som var ledda av en barnmorska. Att ha en utbildad barnmorska vid sin sida på den tiden i Sverige har betytt mer för kvinnors överlevnad än upptäckten av antibiotika. How do we facilitate change? What's the fuel that drives us forward? RFSU är den organisation, en av de första i världen, som ville arbeta med frågor kring sexualundervisning, abort, samhällsansvar i form av att se till att det finns rådgivning och att människor har någonstans att vända sig. Och som nu satt och klämde min hand så jag hade ont detta på. Och sa jag vill inte dö och jag kan inte dö och hjälp mig och ingen människa kunde hjälpa henne mer. Ah, vad kvinnor fått genomgått i dessa frågorna. Åh, den är förfärande. Ottosson Jensen reste ju runt överallt och pratade med folk. Och hon var en väldigt bra folktalare. Men utan att ha ett nära samarbete med många andra människor och utan att organisera en grupp som RFSU så hade hon aldrig lyckats. En människa kan inte förändra världen. Det måste man vara några stycken av. Och de tog upp de frågorna som var i lag förbjudna. Homosexualitet ville man ha en lagstiftning så att det blev tillåtet. Och det fick man ju då 1944. Att man skulle få rådgivning, att man skulle kunna få tillgång till säker abort, att man skulle kunna få preventivmedel och sexualundervisning i skolan inte minst. Det finns en föreställning om att de inte pratar om det så finns det inte. Till exempel bara en sån sak som ungdomsmottagningar. Om inte det finns så är det ju inte så att ungdomar slutar ha sex. Utan det som händer är att de har sex med mycket större risker. Och därför är det grundläggande att man har ungdomsmottagningar. Om människor dör i illegala aborter, då måste man till slut göra någonting. I det här barnmorskearbetet, preventivmedelsrådgivning, allt sånt där har ju varit viktigt för oss länge i Svenska kyrkan. Därför vi tycker det handlar om respekt både för de barn som ska vara välkomna när de föds och för föräldrar, inte minst mödrar. Och då har det varit för oss viktigt att aborterna ska vara säkra. För det kanske är så att aborterna skulle äga rum ändå. Allt tyder på det. Och då ska de i alla fall vara säkra och de ska vara omramade av samtal och stöd. Sverige har vågat prata om aborter även i lägen när det har varit kontroversiellt och vågat prata om hbtq-personers rättigheter även när inte det uppskattats av alla. Att vi har kunnat föra den diskussionen och vara ärliga och också talat om när vi har ändrat åsikt och varför. Homosexuella människor har fulla rättigheter. Det mest grundläggande är ju ändå rätten att styra över sin egen kropp. Att kunna bestämma över sitt eget liv. Det är ju elementärt. Our own journey in sexual and reproductive health and rights has influenced our international work. For over 50 years, we have met organizations around the world with the same strive to reduce maternal mortality and improve maternal health. Människor i hela världen har samma frågor och söker ungefär samma svar. Och lösningarna är i stort sett de samma. Det är inte så himla konstigt och märkvärdigt. Sverige är inte så unikt och inte något annat land heller. Om vi inte lyckas bekämpa mödradödligheten, då kommer vi inte lyckas med egentligen några andra utvecklingsmål heller. När jag har rest i Nicaragua, i Afghanistan, i Uganda så möter jag oerhört modiga män och kvinnor som jobbar och kämpar för förändring. Det ger ett enormt hopp. Det alla föreningar har gemensamt det här enorma engagemanget som finns i ett område där man verkar. Man vill göra någonting och man inser att man måste vara flera för att kunna åstadkomma förändringar. Ska man ha framgång när det gäller de här frågorna, då måste man också kunna jobba över partigränserna. Jag som parlamentariker och mina kollegor, det är vårt ansvar att fortsätta förändra, att fortsätta förbättra, att genomföra det vi vet ska genomföras. Att man ska kunna leva de liv man vill leva. As every nation has its challenges,
we know ours. So what do we take with us and what do we leave aside? How can we work together for every generation?